Ja, hur är läget Kevin? Ja, det är bra tack. Hur själv? Jo, men det är bra. Som vanligt lite strul med tekniken. Ja, fan. Men det är vi vana med. Ja, exakt. Jag kommer in i det mer och mer. Jävla, nej, för fan, det är inte mitt favoritområde alltså. Nej. Men Det nu ska så. bara... Ja, faktiskt. Ja, jag sa det, är inget lika fint filter som det brukar vara på mig. Nu ser man mig supertydligt istället. För bra, exakt. Ja. Ja, fan, du ska till Åre idag. Ja, verkligen. Så det blir kika lite skidor och ja, kika på flaskan. Så det blir jävligt Ja, det kul. låter som en skön helg. Ja, det blir jävligt kul. Du, ja, vi sätter igång på direkten. Vi har 8 matcher, 5 SHL-matcher, jävligt kul. Och sen så har vi en tysk seriematch och 2 NHL-matcher. Det som är jäkligt kul är också att vi har speltips till flera av SHL-matcherna. Så kan vi snacka lite om det också. Men vi börjar med match 1, Linköping mot Rögle. Viktig match, skiljer 3 poäng mellan lagen. Linköping svag form, Rögle i bättre form. Ja, verkligen, och kikar man på procenten på PP så tycker jag att de är lite ute och cyklar också. Så här finns det ordentligt värde. Ja. Jag kommer helgardera för jag tycker liksom att det är ju 2 väldigt jämna lag. Klart att Linköping kanske ska vara lite favoriter med hemmaplansfördelen, men inte så som procenten ligger. Så jag väljer att helgardera. Hade nästan kunnat köra en X2 på reglar för att hitta ännu mer värde. Ja, det är Men så. ja. Men vi kör en helgardering. Jag tycker att Linköping är otroligt överskattade och jag tycker att Rögle underpresterar lite under generellt under säsongen. Så nej, så lite som du var inne på också, att dalande form på Linköping och gryende form på Rögle. Så nej, kul match och det är ju sjukt jämnt som vanligt i SHL. Så det är ja, jävligt intressant match att följa. Ja, ska man ha utdelning på PP så gäller det att hitta skrällarna, eller skrällarna, Ja. hitta värdet, och här finns det väl absolut värde på Rögle, så Ja, vi har också helgarderat den här matchen faktiskt på mm. bettingstugan. Ja, jag såg det. Men lite så här, det är ju en sån omgång nu att det är mycket solklara favoriter. För att man ska hitta värde så gäller det att fälla favoriterna. Så det är ju lite så. Så det är lite det vi får jaga. Fullt rimligt. Match 2 då, Luleå-Malmö. Luleå tuffar på, delad serieledning. Malmö, 3 raka torsk. Svaga på borta is. Nej, jag menar, jag skriver speltips i stugan om den här också. Snyggt. På Luleå. Så jag tror ju stenhårt på Luleå. Du spelat Det minus är... 1 här. Ja, exakt. Tycker att det är en bra oddsboost där också. Minus 1 betyder alltså om Luleå vinner med ett mål så får man pengar tillbaka. Vinner man med mer än ett mål så cashar man in. Verkligen. Så jag brukar laja lite beroende på om det kör en halv eller minus ett. Så här kör jag minus ett. Fick rätt bra Men... också, 2,18, eller var det? Ja, exakt. Ja, 2,17. Ja. 2,17, ja. Så nej, men Luleå ska ju vara favoriter. Jag hatar ju Luleå själv. För att, Vadå då? nej, men som djurgårdare så gillar man inte Luleå. Det gör man inte. Nej, det är så. Nej, det gör man inte. Okej. Det finns Forsberg där uppe som slutade Fernholms karriär. Och Robin Kovacs som är en urgnagare som alltid ska hålla på och hetsa. Så. Jag hatar dem, men de är ju riktigt bra. Och jag tycker liksom, det är ett sjukt spännande lag. Det är väl det laget som har imponerat mest på mig i år. Om man liksom, i korrelation till förutsättningar och sådär. Så de har imponerat på mig jättemycket och de har en fin blandning mellan gammalt och ungt. Så det är, liksom, är man neutral så är Luleå jäkligt roliga att följa. Liksom. Och, ja, det är ett jävligt bra lag så jag tror de kommer bli farliga i vår sen också. Kandidater till SM-guld då, eller? Ja, absolut. Absolut. Sen är det är lite orutin. Liksom. Om man kollar på så här, Skellefteå, Växjö och lite andra lag också så finns det en extrem rutin i liksom, att gå långt i slutspelet. Det har ju inte riktigt Luleå heller. Så... Nej, sånt där har man ju fått se tidigare liksom, med lag som faller just med rutinen. Men samtidigt så kan man ju bibehålla momentum hela säsongen. Alltså att man gör en jättebra serie och sen kliver in i slutspelet och bara Ja, verkligen. bygger vidare. Tänker inte så jävla mycket utan bara kör på liksom. Ja, verkligen. Och kikar man på Malmö så de har ju som du sa 3 raka torsk. Tyckte inte att de var bra senast mot Färjestad. Har ju tyckt att de har överpresterat lite under hela säsongen. De har ju 2 sjukt bra målvakter i Alsen, Fällestad, Nystorp och nu är Alsenfelt skadad också. Så ja, jag tror det kommer bli en sämre period för Malmö nu. Ja, intressant. Vi har spelat en etta här också. Men då känns det som att match 2, det är inget snack, där vinner Luleå. Ja, exakt. Skellefteå och Mora, även här är speltips. Skellefteå som vann senast mot HV var borta. Stark insats. Ja, verkligen. Nu möter man ett Mora, slagpåsen Mora, eller på bettingstugan i alla fall. Ja, exakt. Men de tar ju lite skalper då och då, Mora.
Men ska man säga någonting så är Mora usla på bortaplan. Och liksom, det har de varit i flera säsonger i rad nu. Liksom. Så, ja. Och Skellefteå var ju dåliga första halvan av säsongen. Men har ju faktiskt varit väldigt bra nu i senaste månaden. Är ju de senaste 10 matcherna seriens formstarkaste lag. Just det. Så det är egentligen bara att rigga på här. Det är Skellefteå ska ju vinna det här med på kassar. Mm. Det ska ju inte vara något snack om saken. Så ja, tokspik. Mm. Då är ditt speltips minus 1,5 fullt förståeligt också. Alltså, mm. Det betyder att man vinner med mer än ett mål. Så skulle man bara vinna med ett mål så är det torsk då. Men... Ja, exakt, exakt. 2-10 var det på det, va? Mm. Ja, och det ser ofta ut så i hockeyn. Jag menar, ligger man under med en kasse så tar man ut målvakten i vanlig ordning. Mm. Och då brukar jag ofta tre delen till kassen. Ja. Så jag tycker att oddset alltid överstiger risken. Mm. Jag håller med dig där faktiskt. Jag tycker att det är jäkligt roligt med just hockeyn. Att man kan hitta de här handikappspelen med minus 1,5. Mm. Känns som att det blir en jävligt rolig sista 2 minuter, 1 minut där på matchen också. Ja, verkligen. Stå hänga. Så många gånger man har suttit där och bara djupat mer än någon annan. En långsam puck glider stolpe ut. Exakt. Fy fan vad man står lappar. Ja, då står man och svär. Ja, fan. Ja, vi har spikat den matchen också på Skellefteå. Timrå Frölunda, match 4. Timrå går fortsatt tungt. Frölunda, ja, CHL-vinnare, mästare. Och vinst mot Växjö senast. Så de har ju, det är väl super självförtroende i den truppen. Ja, verkligen, verkligen. Men jag såg samtidigt, jag var ju kika Djurgården och Timrå nu i förrgår. Mm. Och visst att Djurgården gör en dålig match, men Timrå var inte så jävla usla som jag sett dem tidigare. Så visst att formen säger lite liksom radmässigt, men jag tyckte att de var faktiskt helt okej mot Djurgården senast. Fruktansvärt tråkiga. Alltså det är så mycket chip i egen zon liksom, och destruktivt jävla lir. Men alltså, jag tycker ändå att liksom, de gjorde en okej match mot Djurgården. Och lite som vi inne på tidigare, att någonstans måste vi hitta värde på den här kupongen. Så jag har valt att helgardera den här matchen. För att jaga värde helt enkelt. Frölunda ska ju vara jättefavoriter som du säger, och det är mycket vind i segren. Så mest troliga är att Frölunda vinner. Men för att jaga värde så helgardera. Men fattar du tänker, Timrå har också, de ligger sist, men de har 8 poäng upp, en match mindre spelad. Ska de ha liksom, nu börjar det bli skarpt läge, ska de ha någon chans på 11-12 platsen, så, eller framförallt 12 platsen då, så gäller det att man tar, börjar vinna liksom. Absolut. Och det är nog något som tränarna trycker på otroligt mycket nu också, att det här är ett skede i säsongen som är direkt avgörande för dem. Absolut. Vi har spett kryss 2 här. Vi tror väl att att Frölunda, de tar poäng på något sätt. Vi tror inte att Timrå kommer kunna störa tillräckligt mycket, även fast de kanske får ett kryss då. Vi har ett speltipsmatchen här. Joel Lundqvist över 0,5 poäng från softcoachen. Softcoachen gillar ju att köra sina poänglir och haft fin framgång med dem. Så ja, det kan vara ett alternativ också. Den ligger på 1,80 hos Unibet. Nej, men det är kul. Den här poängliren är rolig också och det har gått väldigt bra för honom. Det är bara att fortsätta rygga där. Svinkul att kolla på. Nej, de är fina när man får en notis på Twitter att man är redan i första perioden att man är rättad. Liksom. Ja, det är så jävla fint. Ja, vi går vidare till match 5. Växjö-Brynäs. Växjö som... jag vet inte fan, de går tre raka torsk. Men dock sjukt starka på hemmaplan. Tagit 74% av sina poäng på hemmaplan just. Nu möter de Brynäs. Här ska det väl bara bli en hemmaseger. Tycker vi. Vad säger du? Nej, jag är lite samma sak som jag var inne på matchen tidigare. Att någonstans måste man hitta värde och... Som du säger, att, ursäkta, men Växjö är i dålig form. Brynäs har varit lite upp och ner. Jag såg ju dem brutalt första 10-15 matcherna, men de har ju faktiskt varit bättre. Växjö är ju fortsatt hemmastarka. De är väl seriens bästa hemmalag om jag inte har. Men som sagt, någonstans ska man hitta värde och tycker väl att Växjö... Det finns värde i krysset och lite i Brynäs också, så jag väljer helga det. Lite fråga du som följer Växjö bland annat. Vad är det som inte stämmer för dem? Om man jämför med förra säsongen, det är klart att de har tappat mycket spelare och så. Men just så här, så att det skulle vara så här stor skillnad, det trodde jag ändå inte. Nej, verkligen. Alltså det är offensiven rakt av. Jag och Ville har ju pratat om det hela säsongen här i de här PP-stugorna. Att vi bara väntar på att Växjö ska komma, men de kommer liksom aldrig.
Och jag menar, kikar vi på gjorda mål, insläppta mål, så har man släppt in väldigt lite, men framförallt gjort väldigt lite. Så det är ju offensiven som är väldigt försvagad. De har fan minusstatistik där. 93 gjorda mål, 94 insläppta. Ja, då har man liksom, exakt. Lagen ovanför sig ligger alla på runt 110 och uppåt i gjorda mål. Ja, verkligen. Exakt, så det är ganska stor skillnad också. Mm, verkligen. Så jag menar, Elias Pettersson är all ära liksom. Det bevisar verkligen hur mycket han och flera andra spelare verkligen betyder för laget föråt. Ja, vad med de grejerna, slutspelsplats eller? Absolut, det är ingen snack om saker. Men sen också så här, lite som jag är inne på i min rek om Skellefteå och lite här också, att både Växjö och Skellefteå har ju lag som har liksom gått långt i flera år i rad. Så, så fort man tar sig till slutspel så kan det bli svinfarliga där. Och framförallt Växjö då, som liksom har egentligen seriens bästa målvaktspar i Fast och Andrén. Så de kan ju liksom bära laget själva i slutspelet. Så, ja. Känns det som en mardrömsmotståndare att få. Absolut, ja verkligen. Verkligen. Ja. Även Åkesson åt speltips den här matchen, han tror att det är dags för Växjö och ja, börja vinna. Och få igång på spelet, han har spelat minus 1 till 1,98. Ja. Vi har spelat en 1 här, vad spelade du, sa du? Helgren, 1-2. Just det. Vi går vidare till tyst bottenmöte mellan Krefeld och Wolfsburg. Ja. Båda lagen kommer 4 raka torsk. Jag har ruggit dålig koll här. Vad har du för inside? Nej, ingen koll alls. Det är alltid så här, sitta här och man går ju mycket efter spelbolagen. För jag menar, spelbolagen har ju bättre koll än att jag ska sitta där och kika statistik som inte följer laget. Och jag menar, Krefeld stod ju väl i 1,98 och sånt där stod jag. Så det är en jättesvår spelad match. Dålig form som jag såg. Mm. Så jag blir 1-1 här också. Krefeld har 6 poäng mer än Wolfsburg och hemmafördel. Ja. Så vi spelade 1-1 här också då. Men en fråga bara. Har du koll på tyska ligan? Hur är det här? Nej, alltså det är så här, jag har inte koll på enskilda lag, men jag har ju följt lite gamla poler och sånt som lirat där. Så jag liksom, man har ju lite koll på kvaliteten och den är ju typ som Hockeyallsvenskan, ska jag säga. Varken mer eller mindre, men det är ganska jämlikt. Det är en del svenskar som drar dit ändå. Ja, verkligen. Riddervall stod väl där? Ja, exakt. Och brorsan Riddervall, Kalle var ju där också. Ja. Var det där han gjorde, där han var hur bra som helst och värvade till Djurgården? Ja. Exakt. Så han har ju alltid liksom gjort massa poäng där nere. Andreas Holmqvist var ju där också. För att honom betyder där nere också. Så, ja. Nej, det är en speciell liga. Så är det. Ja, de två sista matcherna i NHL. Börjar med Detroit, Ottawa, bottenmöte. Inget av lagen har väl någonting att spela för egentligen. Nej. Vi har helgarderat den matchen. Hur tänker du? Alltså det är också så jättesvårt. Hade man haft kvar massa pengar på kupongen så hade man absolut helgarderat. Men lite för att jaga värde högre på kupongen så får man gå lite tunnare på sträckorna nere. Så jag har faktiskt valt att spika Detroit här. Liksom hemmaplan, något bättre form. Jag tycker de har ett bättre lag än Ottawa. Också så här, det är rätt mycket trade-rykten och sådär kring Ottawa. Att de ska trade iväg sina bästa spelare, vilket ofta brukar lite synas på spelarna. Att man inte vill bli skadad och att man åker runt lite på ett skär. Tanken är någon annanstans. Exakt. Så jag väljer att chansspika Detroit. Match 8, Florida Calgary. Flames, det bättre laget. Absolut. Flames är verkligen. Flames har varit ett av lagen som verkligen imponerat i år. Gjorde en del bra acquisitions under off-season. Bland annat med Elias Lindholm som har varit hur bra som helst. Florida tycker jag liksom underpresterat som fan. Jag tycker liksom att de har ett faktiskt ganska bra lag på pappret. Men har inte riktigt fått att stämma. Liksom, de är ganska starka på hemmaplan. De spelar ju typ NHLs tråkigaste arena med minst folk, så det är alltid ganska deppigt. Så det är inte särskilt inspirerande för bortalagen att komma dit heller liksom. Nej, Flames har väl rätt dålig form också, är det inte så? Ja, exakt. Lite så här också, när typ det här Alberta-laget Calgary kommer, då är det gärna att man vill ner och
chilla lite Miami. Vi brukar se lite på matchen också. Ja. Det är för sig rimligt. Ja, exakt. Fan, det hade man ju själv också. Ja, och två matcher ner till Florida. En match, det är klart man ska få chilla lite där. Ja, men bra. Då har vi förlåt, och gått igenom våra 8 matcher. Så här ser våra kuponger ut. Bettingstugan sitter till vänster och din till höger. Vi lägger upp dem. Bettingstugan ser redan uppe på sidan och din lägger vi in också. Ja, som sagt, mycket roliga matcher ikväll med SHL. Vi har speltips till de flesta. Även Europa League ikväll. Ska du följa det? Inte jag, nej. Det är ju MFF Chelsea. Ja, jag såg det. Men det är faktiskt Åre som kallar, så det kommer bli fokus på annat. Nej, jag fattar. Nej, ja. Malmö möter som sagt Chelsea på hemmaplan i första matchen. Och det ska bli kul att se. Johan Söderman har skrivit ett speltips i matchen under 3 mål. Vad tror du då? Alltså, jag snackade med en kollega om det förut. Det är svårt att säga. Alltså, Chelsea, ja, de är ju kalla för tillfället. Torska 6-0 senast. Liksom. De kommer nog vara jävligt benägna om att revanschera sig där. Men samtidigt Malmö, off-season, dålig plan. Men ett underspel är nog inte helt fel. Som Johan har lirat. Han spelat under tre mål till 1,75. Fullt rimligt. Ja. Ja, men grymt då, Kulan. Stort tack för idag och bra jobbat. Så jobbar vi in 8 rätt på någon av kupongerna i alla fall. Definitivt. Ha det så bra i år. Ta det lugnt, hör du. Eller? Ska absolut inte göra. Ha det bra. Tja. Ja, tja.